Hej och välkomna till ett samtal som RFSU och RFSL anordnar. Vi ska prata med socialminister Lena Hallengren. Och jag heter Deidre Palacios och är förbundsordförande i RFSL. Och jag heter Hans Linde och jag är förbundsordförande för RFSU. Och så har vi Lena Hallengren med oss på länk. Hej Lena. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Idag har vi bjudit in till det här samtalet för att prata om könstillhörighetslagen. Vi kommer att prata om abortvården, hedersvåld och förtryck och konsekvenserna av vårdskulden efter corona. Så att det är ett efterlängtat samtal som vi har med ministern idag. Men jag ville börja med något lite mer lättsamt. Och jag undrar vilket ditt bästa Pride-minne är, Lena? Det här låter kanske konstigt, men förra året var första gången som jag gick i Stockholm Pride. Jag har liksom gått i Kalmar och på andra ställen, så att det var nog ändå ett... Jag menar, går man i det tåget så minns man det. Det är verkligen glädje och den... Ja, det var en fantastisk upplevelse. Jag tar det. Tack, härligt. Ja, Hans. Ja, och jag tänker Lena, vi ser fram emot att se dig i framtiden i många fler Pride-festivaler och Pride-parader i Stockholm och runt om i Sverige. Mm-hmm. Vi tänkte börja med hoppa in i de första frågorna som vi vill ställa till dig. Vi har ju sett den här våren hur coronapandemin också fått stora konsekvenser för människors möjlighet att kunna fatta beslut om sin egen kropp och sin egen sexualitet. FN har själva pekat ut att den här pandemin riskerar resultera i att 49 miljoner människor runt om på jorden kommer förlora tillgången till moderna preventivmedel. Man pratar till exempel om en akut brist på kondomer i världen. Och i Sverige har vi också sett den här våren hur till exempel ungdomsmottagningar har nedprioriterats och hur preventivmedelsrådgivning i vissa fall också prioriteras ner. Ser du också en risk att tillgången till preventivmedel har minskat i Sverige den här våren på grund av coronapandemin och att till exempel antalet oönskade graviditeter kommer öka? Det hoppas ju verkligen inte att det är så det kommer att bli. Den bild som jag har, det är ju att även om man har ändrat om en hel del i hela vården, och det inkluderar ju även som ni säger ungdomsmottagningar, man har färre drop-in-tid, man kanske har färre fysiska besök, så är det en verksamhet som i väldigt stor utsträckning har lyckats ställa om till digital både rådgivning och kanske receptbeskrivning. Så att bilden är ändå att det är en verksamhet som i grund och botten om det gäller preventivmedelstillgång ändå har... Ja, men kunnat klara av det digitala. En del saker är ju svårt att hantera när det gäller digitalt. Vi kommer till förlossningsvård och annat sen. Men just tillgång till preventivmedel är den bild som jag har fått och som jag också har sett till och kolla upp lite grann i samtalet. Där har man ändå faktiskt ganska mycket av digitalt. Det hade man också innan skulle jag säga, men det har ju blivit ännu mer. Mm. Kan du, när du följer upp de här frågorna, se skillnad mellan olika regioner i Sverige? Den uppföljningen har jag faktiskt inte än, men jag har fått en bild av att till exempel Region Stockholm i alla fall har hanterat det på det sättet. Men det är klart att det här är någonting som vi behöver följa upp. Vi kommer kanske till frågan om vårdskuld, och då finns det ju väldigt mycket av det som är vård som man kan vänta med. Det är vård som är mer akut, sånt som ska göra att man inte behöver vare sig vård eller på annat sätt behöver liksom kontakt med vården. Så att då får vi väga in förstås också detta när vi utvärderar och när vi ska försöka beta av vårdskulden. Men just preventivmedelsrådgivning och tillgång på preventivmedel, det är ju ingenting som vi kan vänta med, utan det är ju verkligen någonting som, när min bild är att det är någonting som regionen också prioriterar. Jag tänker ett annat område som vi har sett där det finns stora utmaningar, åtminstone globalt, och där vi får rapporter för våra systerorganisationer runt om i världen om utmaningar, så handlar det om tillgången till en god abortvård. Där vi kunnat se och få rapporter från flera länder hur tillgången till abortvården har begränsats den här våren. Mm. Det kan ha handlat om att den som är gravid får svårt att ta sig till vården på grund av restriktioner när det gäller resor eller att man sitter i karantän. Vi har sett i länder även i Europa där man har nedprioriterat abortvården, och vi har fått ju oroande rapport från USA hur delstater har valt att helt enkelt försöka stoppa abortvården helt och hållet med coronapandemin som ursäkt.
Men hur tycker du att det har sett ut i Sverige den här våren och den här sommaren? Har du kunnat se några effekter på tillgången till en god och modern abortvård i vårt eget land? Jag tror du pekar på någonting som vi ska vara väldigt vaksamma på, nämligen att det finns många som i väldigt många olika sammanhang också kan ta pandemin som förevändning för att göra någonting som man ändå ville göra, till exempel göra det svårare för aborter. Min bild är, och med, det gäller egentligen hela tiden vi samtalar här, det har gått 6 månader sedan vi hade vårt första covid-19-fall och det har ju varit en väldigt annorlunda tid och det är svårt att kanske säga exakt hur allting har hanterats, vad borde vi göra annorlunda och så vidare. Men bilden är att när det gäller abortvård så är det ingenting som har nedprioriterats utan det är ju just det som inte kan anstå. Däremot så kan det ju vara så att man av just med möjligheten att kunna välja abortmetod inte har funnits på alla ställen i samma utsträckning. Om man inte har varit tvungen av olika skäl till kirurgisk abort så kanske det har blivit, får man ha andra metoder helt enkelt. Så att man har inte nedprioriterat men man kanske inte har haft samma valmöjligheter. Mm. Ja, men tack Lena. Det är det. Ja, vi ska ju också prata om hedersrelaterat våld och förtryck. Och vi vet ju att den här frågan är ett allvarligt samhällsproblem som kränker då hbtqi-personers frihet, också kvinnor och flickor, men också unga män. Och RFSL stödmottagning tar emot många hbtqi-personer med ursprung i Sverige och i andra länder som då på ett eller annat sätt utsätts för det här. Och nu då i samband med corona och konsekvenserna så ser vi ju en ökad isolering som kan då öka förekomsten av våld, av kontroll och av hedersrelaterat våld och förtryck. Vi undrar då, hur har ni följt utvecklingen särskilt gällande hedersrelaterat problem? Alltså våld i nära relationer är ju någonting som vi under en längre tid både följer och tar på väldigt stort allvar. Det handlar om att ta fram alltifrån strategier och öka kunskapen. Vi har ju också på olika sätt försökt att väga in det. Kanske inte så konkret som frågan är, men det är ju också ett skäl till att när vi har talat om hur vi har hanterat coronapandemin så har ju vi talat om att det är en samlad folkhälsa. Vi kan inte vidta åtgärder i ena änden som vi vet ger stora konsekvenser, problem i andra änden. Jag tycker det är ett ganska gott exempel på det. Isolering gäller att vara väldigt försiktig med. Det är ju därför vi har givit stöd till civilsamhällesorganisationer. Socialtjänsten runt om i landet är förstås uppmärksamma. Men det går inte att sticka under stol med att om det är så att man håller sig hemma mycket mer, man är isolerad, man är hänvisad till hemmets 4 väggar som inte alltid är så tryggt som vi skulle önska. Så att, men ett av skälen skulle jag säga till att man inte heller har stängt förskola och grundskola när vi inte har sett tydliga effekter för att begränsa smittspridningen. Men däremot kunnat se väldigt stora negativa effekter om barn och unga i flera månader skulle hållas hemma med de konsekvenser som det blir. Jag tycker ibland att men de som uttalar sig kritiskt kanske inte alltid tänker på att det också finns många barn där skola och förskola är den där trygga platsen där det finns vuxna man kan tala med. Att det kan vara det som är möjligheten att få tala om hur man har det hemma och att få hjälp och stöd. Och det kan vi inte glömma bort för att vi har en pandemi. Sen ska jag inte sticka under stol med att det är naturligtvis svårt. Det är svårt i normala fall att få syn på det som är hedersrelaterat just eftersom man håller det inom hemmets 4 väggar eller inom en liten krets. Så klart att det underlättas ju inte av att samhället stänger ner. Men när vi ser detta och jag tror att vi behöver ha ögonen ännu mer på det här nu när pandemin fortsätter. Och det är ju också någonting som drabbar hbtqi-ungdomar i stort, alltså det vill säga den här isoleringen. Finns det några andra åtgärder som ni har planerat eller har vidtagit, förutom då att man inte stänger skolorna? Ja, men det är väl kanske det mest konkreta för de månader som har gått. Sen så är det klart att det är hela tiden viktigt att följa den här frågan, att få mer kunskap. Jag tror att det är viktigt med resurser till civilsamhället, till organisationer som i normala fall är väldigt viktiga. De är mötesplatser, kan vara stödlinjer, de är överhuvudtaget personer man kan tala med, det kan vara livlinan man behöver, att verkligen ge dem ett stöd att kunna ställa om och arbeta med digitalt. Sen har vi ju strategier för hedersrelaterat våld som vi hela tiden arbetar med. Jämställdhetsmyndighetens arbete är ju väldigt viktigt. Men jag tror verkligen att om vi i normala fall tycker att hedersrelaterade frågor
behöver större plats, de behöver synliggöras, så är det klart att i en tid där vi uppmanar människor till att mer eller mindre hålla sig mer hemma och begränsa sina sociala kontakter, så måste vi ha detta för ögonen. Tack Lena. Mm. Jag tänker Lena, du nämnde själv tidigare begreppet vårdskuld som vi har också fått höra mer och mer i debatten de senaste månaderna. Vi har ju sett under den här pandemin att när vården har börjat fokusera på att bekämpa den här coronapandemin så har annan vård fått stå tillbaka. Det handlar till exempel om cellprovtagningar som har skjutits upp eller mammografi som har pausats. Vi ser också att mycket av STI-provtagningen, alltså testning när det gäller könssjukdomar, har skjutits upp eller begränsats. Runt om i Sverige får vi till exempel rapporter om hur mycket av drop-in-verksamheten när det gäller STI-provtagning helt har upphört sedan tidigt i våras. Och det här, även om vården har pausats eller skjutits upp, så har ju inte behovet upphört. Och därigenom har det ju skapats en vårdskuld i de här områdena som vi har framför oss. Hur tänker du att vi ska komma till rätta med den här vårdskulden som vi har byggts upp under våren och sommaren? Vilka åtgärder tänker du vi behöver sätta in för att kunna snabbt kunna sätta in insatser för att minska den när det är möjligt? Mm. Vårdskulden är ett väldigt stort begrepp och samlar egentligen all den vård som människor kan komma att behöva, vård som kanske var någonting som kunde anstå. Det var inte akut eller brådskande när pandemin började, men i takt med att pandemin också fortsätter, att man inte har kunnat återuppta verksamheten som det var tidigare, så är det ju ingrepp och behandlingar som kanske inte var akuta men som nu börjar bli det. Så det är klart att det här är något som är otroligt viktigt, att man så fort man har möjlighet liksom börjar skala upp. Jag vill också säga att det är inte så att allting annat har pausats. Ibland kan man få bilden av det. Det finns förstås väldigt mycket vårdverksamhet som ändå har bedrivits. Men just det som handlar om kirurgiska ingrepp, det som leder till att man kan behöva intensivvård, eftersom vi i väldigt stor utsträckning har behövt de resurserna för covid-19-patienter. Däremot när det gäller mammografi och cervixprovtagning, så har det funnits särskilda riktlinjer som man ska ha. Liksom under pandemin har man fått stöd och riktlinjer från Socialstyrelsen. För det får naturligtvis inte vara så att man missar upptäckt av cancer i tidigt skede. Mm. Däremot så är det precis som vi alla vet, att man har inte fått en ordinarie kallelse till mammografin under ett antal månader eller till cervixprovtagning. Men däremot har det funnits tillgång till också den här provtagningen om någon har varit orolig, känt misstanke eller behövt att göra en provtagning helt enkelt. Nej, men vi kommer ju ha en vårdskuld i meningen att vi behöver ju verkligen beta av den här. Vi behöver göra det tillsammans. Regionerna är vana att samarbeta. Får man inte vård i tid i en region ska man kunna få det i en annan. Nu är det så att alla regioner, oavsett hur hårt drabbade man är av covid-19, så har man ju, för att kunna se till att man skulle kunna hantera den vård som skulle komma att bli, så ställde man ju in så att hela landet, skulle jag säga, har ju väldigt mycket att ta tag i, samtidigt som vi har en vårdpersonal som är, om inte alltid utarbetad, så i ganska många fall skulle jag nog säga att man har verkligen behov dels av sin ledighet i sommar, vilket är skälet till att man, även om vi nu har väldigt få smittade och få som är svårt sjuka, så måste ju personalen faktiskt få tid att återhämta sig. Men sen vidtar ju ett arbete där vi tillsammans behöver se till att, som alltid, det blir ju en prioritering också efter, vad ska jag säga, pandemin är ju inte över, men även nu blir det ju fråga om prioritering. Vem är det nu som går först? Däremot kan det vara så att det är inte säkert att den som tycker att den har fått vänta längst är den som får vård först, utan det måste ju vara hur vårdbehovet ser ut. Mm. Vi har inte varit med om det här förut, och jag har sagt det många gånger, jag säger det igen. Det känns och det märks, och det kommer det fortsätta göra, att det är en pandemi. Det är inte så att någon form av förberedelse hade kunnat göra att vi inte hamnar i den här situationen, utan nu har vi ställt om, växlat upp vården för att hantera pandemin. Nu måste vi också tillsammans ta oss an allt det som kommer i dess spår. Provtagning i väldigt stor utsträckning, tror jag, att den har man börjat med igen, så att man kallas till liksom tagningar. Men återigen, det finns de som inte har varit på en tid och som behöver få sina kallelser. Mm.
Har du några tankar om hur vi ska hantera vår skuld när det gäller SDI-provtagning? Jag tänker att även den här våren, mycket pauser till vårt samhälle, men sexualiteten har ju inte, pausar ju inte, och vi kan nog anta att behovet av SDI-provtagning fortfarande är stort. Har du några tankar hur vi ska komma till rätta med vår skulden där, Lena? Jag ska vara helt ärlig så att jag har faktiskt inte en samlad bild över hur det ser ut. Ser det likadant ut i hela Sverige? Kan man behöva hjälpa varandra? Jag utgår ifrån att man inte någonstans har pausat det som är en nödvändig provtagning. Men att man möjligen får vänta. Men som alltid i alla utfrågningar och samtal med så får man ju nya uppslag att ta hänsyn till. Så att, vi ska absolut inte tappa bort den när vi talar om vårdskulden. Men jag hoppas ju verkligen att det inte är någon som går omkring och behöver göra ett test för behovet av liksom att få en vårdkontakt och som inte får det, utan att man får det om än med lite väntan. Mm. Ja, men det är väl en fråga vi fortsätter diskutera och följa framöver. Det är en viktig fråga för både oss i RFSU och RFSL. Jag tänker att en av de saker vi vet är ju att till exempel drop-in-verksamheten när det gäller SDI-provtagning har ju pausats i stora delar av Sverige. Jag vet till exempel, som kommer från Västra Götalandsregionen, jag bor i Göteborg, att där har den möjligheten under många månader inte funnits att få en provtagning vid drop-in. Och då vet vi av erfarenhet att många av de ungdomar som söker sig till en drop-in-verksamhet ofta är ungdomar som redan finns i utsatthet, och där det kan finnas nu särskilda behov att nå dem, så vi inte missar stora grupper ungdomar som har behov av SDI-provtagning. Jag tänker också... Jag hörde nog kanske det lite rått. Jag känner att du hade en utläggning där, Hans, som var väldigt klok. Jag uppfattade inte att det var någon frågeställning. Det kanske var det. Jag försöker också bara ändra så att jag inte ska ha solen precis i, men det verkar gå sådär. Det ser ut som att du har soligare, du sitter där vi sitter här inne på. Jag fattar faktiskt inte om du hade en fråga, Hans. Det var mer, kanske ska jag säga, att det var nog mer ett medskick till dig i det första arbetet. Jag kände så. Mm. Men jag tänker att ett annat område är ju förlossningsvården. Den brukar vi prata om nästan varje sommar, därför att vi har sett under många somrar att det har varit ansträngt i förlossningsvården med tuff situation för både personal och för den som är gravid och för eventuella medföräldrar. Att få komma och få den vård man vill ha och kanske också kunna ibland få föda på den plats man själv vill. Den här sommaren har vi dessutom ju, utöver de vanliga utmaningarna kopplat till förlossningsvården i sommartider, ju också haft en global pandemi. Hur tycker du att förlossningsvården har fungerat den här sommaren och den här våren? Min bild är, med stor respekt för att det kan dyka upp någonting som jag inte vet nu, men bilden är inte att det är en situation som av covid-skäl egentligen har varit mer besvärlig än tidigare. Däremot så kan ju den enskilda födande kvinnan känna en oro just inför vad kommer att hända. Tänk om jag är covid-smittad. Jag hörde nyss om en kvinna som, eftersom hon själv hade covid, så är det klart att hon får förlösas på ett sjukhus, men att hon fick inte då träffa sitt barn förrän hon var helt frisk, och hon kunde ju inte heller. Så det är klart att det är en särskild situation. Man kanske skulle vilja ha med både en doula och sin partner till exempel. Det kan man inte ha, det begränsas ofta i hur många man får ha med sig till exempel. Så att det kan finnas omständigheter runt omkring som skapar en större oro, det är jag alldeles övertygad om. Men att till exempel bristen på platser eller personal eller den lite mer vanliga, om jag får säga så, sommardiskussionen som finns kring förlossningar, den har jag inte upplevt som större än vanligtvis, utan lite annorlunda däremot. Mm. Jag tänker vi i RFSU och många andra organisationer som följer förlossningsvården har ju efterfrågat ett statlig utredning för att se hur kan vi liksom, vad är det som gör att vi har de här återkommande problemen med förlossningsvården nästan varje sommar när vi får återkommande rapporter om utmaningar i olika delar av Sverige. Men också liksom en statlig utredning för att vi ska komma till rätta till de här utmaningarna och kunna säkra bemanningen under kommande somrar. Är det någonting som du är öppen för att vi ska ha?
Jag ska inte stänga några dörrar, men det är klart att det är ju en utmaning för den samlade vården. Och det blir ju väldigt speciellt i coronatid att prata om vården som det brukar vara. Men sommaren är ju alltid så att man ställer in det som går att ställa in. Man ser till att personalen får semester, man försöker gå omlott. Förlossningsvården kan man inte planera på det sättet. Och det är ju det som gör att det är personal som måste arbeta liksom året runt. Och man behöver hitta sätt att göra, liksom lägga sina scheman. Det som vi kan göra, det är förstås att se till att vi dels har resurser för att utbilda fler barnmorskor, att man kan specialistutbilda sig. Att vi har nu ett nationellt vårdkompetensråd på plats sedan årsskiftet. Det har inte fått så mycket uppmärksamhet än, men det är ett sätt att se till att man kan säkra upp en nationell kompetensförsörjning. Att man inte låter varje region sköta sitt. Så gör man det, men personalen är förstås fri att åka över läns- eller regiongränsen. Så att jag tror att det kommer att spela roll att man faktiskt sitter på ett nationellt perspektiv och ser till att man gemensamt faktiskt så många. Det är ju det handlar om. Vi måste ha tillräckligt många som vill vara barnmorska, som utbildar sig till det. Det är inte bara barnmorskor, utan det finns förstås också annan personal, men inte minst barnmorskor som kan arbeta, och att vi har så pass många att det också är möjligt för arbetsgivaren att lägga scheman som gör att de känner att jag både jobbar och har schyssta villkor, men jag får också semester och ledighet. Så att det är väl framförallt det som jag tror är den nationella delen. Sen att titta på riktlinjer och annat, det är förstås ett pågående arbete för Socialstyrelsen. Tack, Deire. Ja, dagens seminarium hade ju rubriken Vad händer med könstillhörighetslagen? Och det är vi RFSL och också RFSU vet jag väldigt måna att prata om. Det här är ju ett av RFSLs prioriterade område, transpersoner, intersexpersoners rättigheter och livsvillkor. Och i det arbetet är ju könstillhörighetslagen avgörande helt enkelt. Och vi har ju jobbat länge för en reformerad könstillhörighetslag där man alltså delar upp då mellan en medicinsk del och en juridisk del. Och det här har ju nu då dröjt på grund av flera olika orsaker. Det är ju en lag som har utretts i omgångar under en längre tid. Vad händer med könstillhörighetslagen, Lena? Ja, men äntligen skulle jag säga att vi närmar oss ett läge där vi har tillräckligt med underlag för att kunna ta fram en lagrådsremiss och sen också en proposition till riksdagen som har just den ingången som du beskriver, Deidre, som delar upp könstillhörighetslagen i två delar, den juridiska och den medicinska delen. Inte minst för att se till att vi verkligen kan komma framåt. Så att vi kommer att ha utredningsunderlag färdigt här slutet på augusti, och det kommer kunna ligga till grund för en lagrådsremiss. Så för alla som inte är bevandrade med remisser, utredare och så vidare, så räknar vi med att vi ska kunna lägga förslag på proposition under nästa år. Kommer vi ha en ny könstillhörighetslag när vi sitter här nästa Pride? Jag kan faktiskt inte lova det, eftersom det är precis ett år. Och frågan är också, har vi lagt förslaget, har den trätt i kraft och så vidare. Men någonstans i det här är det, så kommer jag i alla fall inte säga att vi arbetar på konkret, att vi kan samtala om innehållet när vi ses nästa gång. Ja, förlåt. Vi får Lena, jag tror att du skulle behöva vända upp din kamera lite så vi ser hela ditt ansikte. Gör du inte det? Det är därför jag tittar, för jag ska se mig själv. Jag trodde ni såg hela mig. Där. Så. Nu. Är det bättre? Jajamän, så nu ser vi hela ditt ansikte. Det berömda grodperspektivet som man gillar så mycket. Ja. Tack Hans. Förlåt dig, fortsätt. Ingen fara. Ja, men bland annat så har ju Socialstyrelsen utrett då en åldersgräns för kirurgiska ingrepp i könsorganen och möjligheten för socialtjänsten att utreda om en förälder då inte vill godkänna ett barns ändring av ett juridiskt kön. Och där avråder man ju att ändra åldersgränsen för ingrepp i könsorganen. Men RFSL tycker ändå att det ska vara en möjlighet i då extrema liksom undantagsfall att ändå kunna ha möjligheten att göra ingrepp. Vad tänker ni där? Jag tänker att
Nu är det väldigt viktigt tycker jag att vi kan få en ny könstillhörighetslag genom riksdagen. Och det underlag som vi har fått ifrån Socialstyrelsen som då inte ger stöd för att man skulle sänka den åldersgränsen utan man ligger kvar när det gäller specifikt då ingrepp i könsorganen från 18 till 15, man ligger kvar på 18 år. Nu har vi ju inte lagt förslagen än, men allting talar för att vi kommer gå på Socialstyrelsens linje i det fallet. Och jag tror att det är... Jag vill säga att jag har väldigt respekt för att vård är vård och den ska inte begränsas om behov finns. Men jag tror också att frågan måste ha ett stort och ett brett stöd för att man också ska känna sig trygg och säker i att påbörja behandlingar för att de som arbetar med frågorna ska känna att det är det här som kommer att gälla. Och för att få fram en könslagslag så är det min bedömning att vi kommer gå på Socialstyrelsens underlag i det här fallet. Ja, vi anser ju att alltså principiellt att en åldersgräns att vård inte ska ha åldersgränser utan ska följa då hälso- och sjukvårdslagen, men att det absolut viktigaste i det här laget är att få till en ny könstillhörighetslag som jag sa tidigare som delar upp den här medicinska och juridiska delen. Så det hoppas vi då att vi kan ha vid nästa Pride förhoppningsvis. Sen så har ju vi också tagit upp det här tidigare med att Sverige ligger på en tionde plats i alltså en ranking av Europas länder i hbtqi-frågor, i lagstiftning, i policies. Och en av de frågor är ju könstillhörighetslagen. Så att, det är en absolut prioriterad fråga att få igenom. Men det hör jag att du har tagit till dig. Så att, ja. En annan sak som jag också vill diskutera är ju då den könsbekräftande vården, bland annat under corona, men också utöver det. Vi har ju sett hur vården har diskuterats mycket i media. Och RFSL Ungdom tycker att det finns... brist på berättelser från unga transpersoner som själva berättar om sin upplevelse. Vi kommer bland annat ha ett seminarium imorgon om det här på Pride som man kan också se om transbarns rättigheter där unga transpersoner kommer på plats. Men det är olyckligt med en debatt i media som har skapat faktiskt en otryggare situation för transbarn som behöver vård. Vi jobbar ju med bland annat transformering då, får in ungefär 1000 till 1500 mejl per år och har 2500 besökare varje vecka. Och där ser vi att det här har blivit ett problem av de här debatterna. Vad tänker du om det? Nej, men jag håller med dig om det. Jag förstår verkligen att det har liksom försvårat situationen att man känner sig... Fast att man inte känner sig uppgiven, men jag kan förstå att man inte känner det stöd som man skulle vilja känna när man får den samhällsdebatt som vi har haft. Vi är ju alla en del av den samhällsdebatten och får göra vårt allra bästa för att se till att både hyfsa den, se till att man inte, vad ska jag säga, använder transbarn för att skapa liksom en debatt som man tror gynnar sin egen sak. Det tycker jag är väldigt osmakligt faktiskt. Så jag tänker att vi har ett gemensamt ansvar att verkligen lyfta de här frågorna. Och på olika sätt har jag själv kommit i kontakt med många unga som är just i den situationen att man behöver så mycket stöd. Och det räcker inte bara att man känner stöd från den närmsta familjen. Det är förstås helt centralt. Men det räcker inte, för då kan man inte vara sig själv i samhället bland alla i klassen, i föreningslivet, precis vart man vill. Så vi har ett jätteansvar tillsammans att hantera den diskussionen, tycker jag. Skulle jag kunna höra? Absolut. Jag tänkte, Lena, bara för att skjuta in, vi arrangerade också ett samtal igår som handlade om den globala antitransrörelse som vi ser växer fram med oheliga allianser av krafter som vill motverka transpersoners rättigheter. Och en av saker som kom fram i det samtalet var också att den här debatten som vi har haft i Sverige som har varit polariserande och på ibland också destruktiv, att den har också slagit hårt mot personer som jobbar inom vården, där man har kunnat bli den som idag jobbar inom transvården, har kunnat bli uthängd som individ eller fått känt sig själv väldigt ifrågasatt. Och där man från vårdens sida uttryckte en oro över att det kommer bli svårare i framtiden att kunna rekrytera kunnig personal till transvården när vi har den här liksom hetska samhällsdebatten.
Och då tänker jag, som ytterst då ansvarig minister, vad kan du göra för att värna vårdpersonalen inom transvården? Ja, men det så har du ju, liksom, han är ju helt rätt i det. Någonstans är det så att i spåren av en mer polariserat samhällsklimat överhuvudtaget, ett mer oförsonligt samtal i väldigt liksom svartvitt. Jag tycker man märker det på så många sätt. Det är ju ingen slump att Black Lives Matter-rörelsen också växer sig starkare och så vidare och så vidare. Så att, tyvärr är det ju många som får känna att man inte får vara den man är, utan man ska liksom passa sig in i vissa mallar, och annars är det nästan accepterat att säga lite vad som helst. Det är klart att vården måste arbeta väldigt hårt med att se till att vi dels lever upp hälso- och sjukvårdslagen, att var och en har rätt till den vård man behöver utifrån sina behov, och ingenting annat ska vara det som avgör. Att man också ska känna sig trygg i sitt arbete. Och den senaste tiden har den där tryggheten handlat väldigt mycket om att man ska ha skyddsutrustning för att inte smittas. Mm. Trygghet är förstås också andra saker, nämligen att man känner att man blir respekterad, att man kan göra ett gott jobb, att man faktiskt blir tagen på allvar för den profession man har. Så att, det är ju värdefrågor som vården måste arbeta med, och det ska vi förstås också bidra till. Men tyvärr så är ju det här någonting som jag är väldigt bekymrad över faktiskt, att vi har ett samhällsklimat som blir allt hårdare och tuffare och mer polariserat, och det är många som dras med det. Och det är väl en del av, säkert en del av anledningen att också både Pride och andra sammanhang, men inte minst Pride, lockar så väldigt många, för på så många sätt är man berörd. Verkligen, det finns, ja, de allra flesta skulle jag säga, om man tänker efter, har ju allt att vinna på att faktiskt delta och bidra till ett både positivt samhällsklimat, men också fundera på hur man kan hjälpa sin nästa på något sätt att oavsett vilken position man har, så tror jag att man behöver det. Vi har ju också sett föräldrar som har blivit anmälda för, alltså, orosanmälningar och så, på grund av att de stöttar sitt transbarn och vill att det ska faktiskt få den vården som de anser behöver. Vi ser att antalet remisser har minskat. Så det här får ju självklart konsekvenser när man diskuterar på det här polariserande sättet som du själv tar upp, Lena. Men om vi går till då den könsbekräftande vården, så finns det ju sedan innan en problematik om att det tar väldigt lång tid. Har regeringen någon liksom långsiktig plan på hur man ska göra den könsbekräftande vården mer tillgänglig? Absolut. Jag har väl egentligen inget jättebra svar faktiskt på det, utan det är klart att å ena sidan så ska det inte ta allt för lång tid. Jag sympatiserar med det. Å andra sidan så tror jag de flesta också är överens om att det måste få ta också tillräcklig tid. Det är en ingripande och icke-reversiv behandling som ges. Och det är ju viktigt. Jag tänker, det där talar ju, och jag håller med dig, men det där talar ju också emot, kan man säga, de som säger att det går så himla fort, man nästan ringer ett samtal och så blir det en könskorrigering. Det är inte så det går till, utan det tar just tid. Men det är klart att det ska ta lagom lång tid. Man ska få allt stöd och hjälp, och det ska ske liksom enligt de riktlinjer som finns, eftersom det är unga människor. Å andra sidan så är det klart att det är en specialistkunskap. Man måste verkligen kunna behärska den. Det finns andra liksom specialistkunskaper i vården som också finns på ett fåtal ställen. Och när behovet ökar, och sen varför det ökar, om det är för att man vågar tala om problemen eller vad anledningen är. Det var ju ett av skälen att diskussionen också påbörjades ju, att man sa att nu är så väldigt många som så enkelt vill göra behandlingar. Men i takt med att behoven ökar, så behöver ju också vården öka sin kompetens för att möta det. Jag tänker, du nämner att det behövs tillräckligt med tid. Jag tänker att det är två olika saker. Alltså, dels finns det ju den utredningen så som den ser ut. Och som vi förstår det, så är det en bra utredning. Det är inte så att varje gång man får en remiss att man faktiskt väljer att genomgå könsbekräftande vård. Utan det sker en utredning, man tar reda på vilka behov man har och annat. Men det är en annan sak att behöva vänta på vård. Så det är lite två olika saker. Och som jag sa innan, så har vi ju väldigt mycket kontakt med den här målgruppen och vet att det här väntandet skapar ganska mycket lidande. Och det kan vi ju basera på de mötena vi har och den kunskapen vi har om den här målgruppen. Sen vill jag också säga att
köerna till den könsbekräftande vården också har då förlängts på grund av corona. Vi ser till exempel att de har skjutits upp i något år. Det kan vara antingen att en operation eller att man ska få möta ett utredningsteam och också fertilitetsbevarande då behandling. Vet ni hur det så här ser ut nu och hur kommer ni att följa upp den här vårdskulden då gällande könsbekräftande vården? Men först vill jag säga att jag förstår förstås att det är två olika saker hur man väntar. Jag vill bara liksom helt försäkra mig om att alla som lyssnar också förstår att det är två olika saker. Det är klart att man inte när man väl fått göra sin utredning och så vidare att inte sen ska ta längre tid än nödvändigt. Precis som vi inte vill att man ska vänta på någon vård utan vård som man behöver den ska man få. Att det skulle ha försenat ett år efter ett halvårs pandemi, det kan jag inte svara på om det är så det är generellt eller om det kan vara så. Vilken del av vården som på något sätt står också i, vad ska jag säga, lite konkurrens med den kompetens som har behövts under pandemin, det vet jag inte riktigt heller. Men det är klart att det är viktigt för vården att göra de bedömningarna. Vem kan vänta på vård? Det är ju det som alltid är vårdens utmaning, även om vi inte tänker på det och vi pratar inte om det lika ofta som vi har gjort den här våren, men det är klart att alltid det är så. Om inte resurserna räcker till, om våra vårdbehov gemensamt är större än den kompetens och de resurser som vården har så måste man börja prioritera. Men det är väl samma sak här egentligen att den vårdskuld som har upparbetats eller som nu finns, den behöver man ju ta tag i och då behöver regionerna samarbeta. Och inte minst i ett sånt här fall där det handlar om specialistkompetens så blir det väldigt viktigt att man samarbetar. Att det inte bara är den som bor i rätt region så att säga utan att man faktiskt har en samverkan mellan regionerna. Socialstyrelsen har också ett uppdrag att titta på hur den samlade vårdskulden eller vårdbehoven ser ut för att kunna underlätta den här samordningen för att också ge oss en bra bild. Kommer ni också då kartlägga den könsbekräftande vården? Jag vet inte på vilken detaljnivå, men Socialstyrelsen har ett uppdrag att samordna detta och ge oss en bild samtidigt som jag vet att varje region förstås också arbetar med att försöka skaffa sig en bild av hur det ser ut. Givet också att vi inte heller nu vet hur hösten kommer att se ut. Vi har just nu en väldigt låg smittspridning, få som vårdas både för allvarlig sjukdom och i vanlig sjukvård så att säga, utifrån hur hösten kommer att bli så är det inte helt enkelt att säga men man behöver ju arbeta också där i regionen för att på allra bästa sätt se till att vi inte bygger upp en större vårdskuld utan vi börjar beta av den helt enkelt. Har du någon bild över hur det ser ut annars för hbtqi-personer i den här vårdskulden? Jag har ingen bild faktiskt, och det låter lite tråkigt, men sommaren är som den är. Tack och lov så har vi fått en mindre smittspridning och vårdens personal har förhoppningsvis fått möjlighet till en viss återhämtning. Men det är ju nu i samband med sommaren inför hösten som man försöker samla ihop den här bilden. Ska man få ska jag som socialminister få en bra bild, då ska det vara en nationell bild. Och då behöver alla regioner bidra i det arbetet. Tack. RFSL har ju som sagt länge jobbat med att man ska få då vård när man behöver den helt enkelt. Och det kommer vi ju fortsätta att jobba med. Nu vet inte jag vad klockan är. Har du? Ja, men vi har faktiskt en liten stund kvar tillsammans. Och jag tänker liksom lite ändå följa upp det där Deidre liksom slutar med vad som nu händer härnäst. För jag tänker för oss är det ju så, vi förstår att som socialminister behöver man följa upp liksom vården i stort och vad som nu händer. Men för oss är det ju särskilt viktigt att se hur följer vi upp liksom vård när det gäller den sexuella och reproduktiva hälsan. Hur säkerställer vi att när vi tar oss an vårdskulden att vi också ser grupper som finns i utsatthet, till exempel unga hbtqi-personer. Så det är väl tydligt liksom medskick från oss här att det är viktigt att det fortsatta arbetet ta med de här frågorna. Och kanske om du har något mer att säga, Lena, hur dina planer ser ut med att liksom följa upp nu och ta frågan om vårdskulden vidare. Nej, men det jag kan säga är ju att det blir ju väldigt viktigt. Jag menar, vi har ju haft en vår som inte har handlat om så väldigt mycket annat än just covid-19, samtidigt som ju samhället inte på något sätt stannar upp. Jag menar, helt våld, vårdbehov,
mycket annat. Det rullar ju på att vi måste hinna när hösten kommer att vi börjar också se till att vi har samtal om allt det som är viktigt i samhället. Vårdskulden, det är ju någonting som många talar om, och så talar man hur många det är, men det kommer ju vara väldigt viktigt att titta på liksom, inom de här ramarna när det gäller vårdskuld. Jag menar, vilka grupper är det vi talar om? Vart i landet? Vem får vänta? Vilka var det som redan har fått vänta länge? Vi hade diskussioner om vårdköer innan pandemin. Och det är ju en sak. Men även om man måste börja prioritera, kanske patienter behöver resa mellan regioner på ett annat sätt än vad man gjort tidigare. Man kanske behöver hitta nya metoder, nya sätt för att verkligen försöka se till att komma ikapp. Så att jag tror inte att vi riktigt någon av oss förstår dimensionerna av vårdskuld än, utan vi behöver nog få se när vi behöver förstå också hur pandemin fortskrider innan vi kan bestämma det. Men Pride i början på augusti är ju alltid en viktig påminnelse om vilka frågor som vi aldrig får tappa bort, utan som naturligtvis är viktiga oavsett om vi talar fortsättning av pandemin och isoleringen, om vi talar vårdskuld eller om vi talar den vård som bara måste funka och som man har rätt till oavsett var i landet man bor. Mm. Tack. Ja, nu vi har lite tid kvar, men jag vill passa på att ta upp en fråga som är faktiskt prioriterad för RFSL, som är nämligen HBTQI-seniorer och HBTQI-seniorers livsvillkor och rättigheter. Vi har ju gjort en enkätundersökning till HBTQI-personer över 60 år som visar på att många lider av ensamhet, isolering, ofrivillig ensamhet så att säga. Och att också många upplever att de behöver kliva in i garderoben när de blir äldre. Hur ser du på situationen för HBTQI-personer i Sverige? Allmänt, eller tänkte du på seniorer nu, för det du började prata med? Seniorer. Seniorer, ja precis. Nej men, förra året då passade jag på att besöka seniorboendet i Stockholm, Regnbågen, just för att samtala om detta. För jag tycker att det är frågor som faktiskt riskerar att glömmas bort. Och jag tycker att det har väl lite grann att göra med kanske äldre perspektiv på frågor generellt. Det är inte alltid det som är det viktigaste, utan det är liksom jämställdhet, det är ungdomar. Det finns många perspektiv, men man tappar många gånger de äldre. Och är man dessutom äldre och kanske HBTQI-person, så är det klart att man känner av detta ytterligare. Det var ett fantastiskt besök på det seniorboendet, och att det fortfarande är så få som finns. Det finns ju bara det seniorboendet i hela landet med den inriktningen, med den möjligheten, med den friheten, med den kreativiteten som vi upplevde fanns där. Men jag är bekymrad över liksom äldres ensamhet och isolering generellt. Sen har vi en pandemi på det, och så tillhör man en grupp som upplever att man fortfarande efter alla dessa decennier där man tycker att vi har haft en frigörelse och det har fattats väldigt många positiva beslut, så ser vi ju inte i mål. Och senioren är väl ett exempel på det. Mm. Vi är RFSL tycker att det är oerhört viktigt. Jag säger också det. Efter att vi hade haft det besöket då, jag var på det studiebesöket förra sommaren eller förra Pride, så bjöds faktiskt Christer Feldman då, som har varit med och tagit initiativ till det, in till regeringens pensionärsråd. Och det var ett av de bästa mötena som regeringens pensionärsråd har haft faktiskt. Väldigt oförutsägbart, om att det bara ska prata om vem som har fått vilka pengar och hur man söker dem. Utan det var verkligen en väldigt bra, väldigt fin diskussion där man inser att det är väldigt många som tänker väldigt mycket mer, och inte minst pensionärsorganisationerna själva. Men det är inte alltid man vet hur man ska göra, det är inte alltid som man har rätt verktyg. Men jag skulle nog säga att påminnelsen till dem, men också deras gemensamma vilja, den fanns verkligen. Så att jag känner att de kan vara en kraft. Det har de visat i många andra pensionärsfrågor, pensionärsskatt och annat. Så det är bara att lägga den till listan tycker jag. Tack Lena. Imorgon har vi ett panelsamtal om just det här klockan 4 som ni kan se här på Summerstream. Och du också Lena om du vill. Nej, men jag tycker det du understryker också här avslutningsvis en viktig fråga, att sexualiteten och vår könsidentitet går ju inte i pension, tack och lov. Den har vi ju med oss genom hela livet. Och vi hoppas ju alla att vi får bli lustveteraner en dag i vårt liv. Men däremot behöver vi hjälp och stöd utifrån våra behov genom hela livet. Och där ser vi ju att det är inte alltid att lustveteraner, sexualitet och könsidentitet får den stöd som de behöver.
Men vi ska avrunda här, Lena. Stort tack för att du kunde ta dig tid att vara med på vår utfrågning. Vi hoppas att vi nästa år på Stockholm Pride får möjlighet att se dig i paraden här i Stockholm. Jag vill också verkligen tacka alla er Absolut. Som har varit med i den här utfrågningen och också påminna om att om man känner att man är engagerad i de frågor vi har pratat här, glöm inte bort att bli medlem i RFSL eller RFSU eller kanske både och. Man hittar mer information på våra hemsidor. Stort tack! Tack Lena! Får jag bara passa på att säga en sak? Eller i tiden helt. Jag passar nämligen på idag, eftersom jag inte är någon Pride-program, så passar jag på att åka till Ölands enda HBTQ-camping. Nej. Så det finns ju olika sätt att se till att verkligen göra avtryck. Jag bara passar på att säga det. Låter fantastiskt. Väldigt trevligt. Tack så jättemycket, Lena. Ha en fortsatt fin sommar. Tack. Hej. Tack så mycket.